Hej. Ursäkta, vad gör du här? Va? Vad gör du här? Ja, jag skulle partaja med min lille Göran. Ja. Lite sent, jag har precis packat ihop här. Du skulle komma lite tidigare, så hade vi... Ja, jag stod vid vakten där, det var ingen som ropade in mig. Du skulle... Partaja med min lille Göran. Ja, men... Jo, men det går väl bra, antar jag. Vill du ha någon musik, kanske? Ja, någonting glatt, tack. Vi får bryta här. Han verkar lite pömsig. Han får inte blanda. Kanske äter något olämpligt. Nej, han drack Bacardi på vägen hit. Nej, låt han sova. Tills han har kräkit sig. Jaha, ja. Hade ni kul annars på festen? Var det trevligt? Ja, jättetrevligt. Alltså. Tack för att vi fick komma hit. Ja. Det var right. Så lite så. Hur fan ska jag ta mig hem nu? Jag kan inte du... Kan inte åka tunnelbana hem också då? Det går inte. Nej, den kostar ju 9 spänn. Jag har inte... Var bor du någonstans? Där bor du långt härifrån? Hässelby. En bit att gå, kanske. Ja, det är kallt. Jag... Men du, vi kan göra så här, eftersom du var med ikväll och showade lite, så vi bjuder på en taxi. Ja, hygglo alltså. Jag ringer en sån. Ring taxi Stockholm. I taxi Stockholm. Inte Top Cab, för jag har spytt en Top Cab. Hej, tjena, Glenn Killing på Bernstein. Hej. Kan jag få en taxi till... Förlåt, vad heter du? En Freddard. Fred. Hässelby. Ja, kontant.
Visst. Vad bra, jag står en gång. Tack. Kommer om 2 minuter så... Nej, det här är inget bra alltså. Ta det lugnt med spriten alltså. Ja. Jag vill bara kolla läget. Ja. Kommer en taxi några minuter, det är rätt gott om bullar här i Kungsholmen. Ja, det är lugnt, jag har ingen brådska. Han börjar pigna till, tror jag. Han är söt. Var det svårt att få in, vad heter han? Göran. Svårt att få in han på krogen med åldersgränser och sådär, tänkte jag. Läggkontroll, så här, ålders. Han är ju 4 år, det är ett djur. Eller de blir inte mer än 6 år gamla. Ska de tjacka kakadua sen? Frasse har kakadua. Skithäftig, de dricker hot shot. Det blir en helt annan dialog liksom. Man får bort den där klumpen av ensamhet i magen. Ja. Har du haft några andra kamrater då? Ja, jag hade en kopparorm förut. Som heter Martin. Han hade ingen ölsinne, ja, fan. Ja, när man försöker vara hygglig liksom, hur är det Martin här? Spola ner han på toaletten. Men du och Göran kommer bra överens? Ja. Inga problem där, inte? Nej. Var han någon favoritdrink eller något annat? Nej, han är jävla kärring. Han ska ha en sån här finsmakare. Ska ha hashibashi och sånt där. Hashibashi, det vet inte jag vad det är. Det är grogg, alltså. Finlandia och Desivon, man blandar. Går han igång på det då? Skojar du? Gillar du grog? Ja. Jag dricker Scania, alltså, om det ska vara något. Scania, det vet jag inte jag heller.